Varje gång på varje fredagsfinal, hela kvalveckan, hela slutaudition, även min första audition, jag såg ingenting. Jag har inte sett någonting på hela den här resan. Det är som att ta en systemkamera och vrida den ur fokus så att det blir helt suddigt. Så där ser jag på heltid om jag inte har glasögon. Det här var det jag fick i livet, jag fick glasögon. Men vad ska man göra? Välkommen. Har du haft glasögon sedan du var liten? Fick dem när jag var ett. När du var ett år? Om du tittar på översta raden här, vad står det på den? ZDNB, eller? Ja, nästan i alla fall. Ett C har vi i mitten där. Jag vet om hur det är att leva de två liven. Liksom så här. Då ska vi hitta en snygg båge. Och jag vet om hur det är att leva så här. Det här är väldigt klassisk form. Det är två helt olika världar. Det är också lite coolt. Det blir lite attityd. Det är lite annat, men det är en cool båge. Den är fräsch och den är cool och den är... Jag tycker om den jättemycket faktiskt. Du ser? Ja. Kul! Då ska vi fixa glasen där då. Nice. Alltså det här temat, jag har faktiskt lite längtat efter det. För att tack, hej då. Den här musiken kan jag lyssna på när jag vill bli relaxed.